严寒都认识你，你要错严寒了。严寒，哎呦，可了，明天放一水进来，让风吹着。严寒。哦。他们都是老黑，我不如去。呀，哎，呀，这是那么个不是八卦的路，呀，哎，那那里是狗的水。Men jag har väl kanske jag klätt mig lite för mycket. Och bilarna, bilarna. Jag såg inte att jag tagit mig motorcykelglasögonen här. Och jag, det är ju mycket de kommer och men de var bra att ha dem här. Jag ska, men först ska jag presentera de här sångfåglarna. De kallar sig ju hemsnickrat. Och här har vi Paul Henriksson. Hallå Louise Henriksson, Lotta Bergström och så min egen älskade Jutta som inte är någon gentleman. Ja, vi ska se nu. Det är en Björn Afzelius-låt. Ja, det är väl inte så mycket ord om den, men den är mycket vacker och sann. Så, varsågoda. Inte ett öga kommer vara torrt.
Oh,
försök förstå att en man kan känna så. Snickrat framförallt, och förstås mig också. Ja, de är jävla.
här, vet du, de gnäller ju på mig att jag ska sjunga. Men jag ska säga som det är. Ja, jag har en helt annan tonart. Det passar inte alls i den här genren. Nej, nej, nej. Jag är mer åt det här operahållet. Så det är, och. Ja, jag hoppas att ni har haft en trevlig kväll. Vi ses igen! Tack ska ni ha! Alla ni som har kommit och till denna fina sommardag och denna underbara utgången. Lite nostalgi i musiken. Men du Beata, vi måste reda ut lite begrepp. Ja, jag ska svara. Det här med Jotta. Jotta, ja. Ja. Ja, det är alltså, ju min mage. Det är min mage. Nej. De här bandet, det är familjeband. Tår och Karl, de är bröder. Och Lotta är dotter till dina syster. Och så är ju Tord gift med Androids. Och han var så förståndig så han kom till Hacka som sökte fru. Nu blir det alldeles för inväg. Och han och tråna efter. Ja. Ja, ja. Men det är faktiskt något att tro med. Vad vet han? Vet som det är det. Är det. Och nu ska han få cykla hem. Jag har nog bort i rögon. Låt han cykla hem. Tack ska ni ha i alla fall. Stort applåd.